Ibland får du mejl som du inte vill ha. Och ett sätt att lösa det på det kan vara att göra en brevlåderegel i ditt mejlprogram. I mitt fall är det så att jag får rapporter från urkund, men jag läser ändå alla urkundrapporter i lärplattformen, så jag vill inte ha de här mejlen. Och då gör jag det med en brevlåderegel. Jag tar och börjar med att kopiera den här adressen. Jag markerar den, högerklickar och kopierar den. Och sen så klickar jag på arkiv. Och så väljer jag att jag vill hantera regler och aviseringar. Och jag vill göra en ny regel. Och här finns lite olika guider som hjälper en att göra regler ganska enkelt. Och det jag vill är att jag vill flytta meddelanden från någon, nämligen urkund, till en mapp. Så jag väljer den och så klickar jag på nästa. Och det är den första regeln jag vill ha, från personer eller offentlig grupp. Och då behöver jag gå ner här nere och redigera själva regeln genom att lägga till. Vad är det då för personer eller offentlig grupp? Ja, det är ju egentligen varken person eller offentlig grupp, utan här klistrar jag in adressen. Och det är ju report@analysis.urkund.com som jag inte vill ha några mejl från. Och sen väljer jag vart de mejlen ska flyttas. Och så klickar jag på mappen namn. Och här går det då antingen att skapa en helt egen ny mapp. Jag kan ju lägga till en mapp som jag kallar för urkund. Eller välja att alla mejl från urkund ska gå direkt i skräpkorgen. Jag tror jag väljer att göra en ny mapp för att det känns lite säkrare att inte kasta bort någon fullständigt. Så jag skapar en mapp under min inbox som jag kallar för urkund. Jag skriver urkund och jag ser till att inbox är markerad här. Och så klickar jag OK. Och så klickar jag OK. Och så klickar jag slutför. Och så klickar jag OK. Och nu är det klart och då kommer det att funka så att nästa gång det kommer en rapport från urkund så hamnar den direkt i mappen urkund och jag behöver inte titta mera på den om det inte är något särskilt jag letar efter.